Då ska jag lösa det här då. Jag tar och tittar. Jag har en divisionsfemma här. Så det jag får göra först är att multiplicera båda sidorna med 5. Den och den tar ut varandra. Så kvar här får jag 3 adderat med 2y. Är lika med 10 där då. Och sen subtrahera med 3. Subtrahera med 3. Så får jag att 2 stycken y. Är lika med 10 minus 3. Det är 7. Och sen dividera med 2 på båda sidor. Så får jag att 1 y är lika med 7 halva. Eller om jag vill så skriver jag y är lika med 3,5. Någon av de där två.